Okej, mina vänner. Då ska vi köra en random här för draften på high-end-boxarna. Det kommer ju funka så här. Att jag kommer slumpa tre gånger. Den som hamnar högst upp får välja kort först. Efter vi har öppnat alla boxar. Och så vidare neråt då. Det är inte snake. Så att efter 10, alltså efter då den sista personen har valt, så börjar de om på den översta igen. Yes, jag kommer köra 3 timestamp på den här, eftersom den är lite special. Live kör vi där. Så kopierar vi dem. Så går vi in och så gör vi en i random. Så kör vi en gång. Och där har vi första timestampen. Och så klistrar vi in den. Uno. 2. Och 3. Lycka till. Där är vi alltså ordningen då. Jag ska klistra in den där. Så. Och kopierar vi dem. Och in i ordningen här. Alltså så, Erik kommer börja. Sedan Jorgos, Jonny, Mats, Micke, Patrik, Tobias, Mats igen, Micke och sen Li. Efter Li har valt så blir det Erik igen.